Goddagens. Tjenixen. Hallå. Läget? Allt fint. Hallå. Ja, det är jag som är Frans Nilsson. Och jag heter Axel Åkerlund. Tyvärr kunde inte jag vara här eftersom att jag är på ett av Europas största snowboard-event och cruisar runt lite med företaget. Och jag befinner mig tvärs över Atlanten i Miami. För ett år sedan stod vi här på Ung Företagsamhet-scenen och var oerhört glada över att vi tagit hem lite segrar. Då bland annat Kronobergs bästa UU-företag. Kronobergs bästa miljöföretag. Kronobergs näst bästa hemsida. Vi var även uppe på SM i Ung Företagsamhet då vi plockade hem andra priset i Sveriges bästa miljöföretag. Efter vi avvecklade vårt UU-företag Fight så har vi nu startat upp det som ett handelsbolag. Målet med Fight var redan innan vi startade upp det som UU-företag att bli Sveriges bästa streetwear-företag, vilket vi fortfarande eftersträvar. Efter kick-off-föreläsningen för er här i konserthuset har vi bland annat hunnit med att skaffat en ny hemsida, en ny blogg, fått några nya återförsäljare, anordnat Växjö Fight Session, ett av Sveriges största snowboard- och skidrailian-tävlingar, varit runt på en hel del event som Chalmers Big Jump Open. Vi har kört några folk session och spelat in en hel del filmer tillsammans med några Sverige-eliten och världseliten inom bland annat snowboard och skidor och lite andra diverse extreme sports. Och nu senast ett ytterligare... Vad sa du egentligen? Och nu senast ytterligare ett snowboard och skid-event, Hanaslöv Fight Session. Och nu senast ytterligare ett skid- och snowboard-event, Hanaslöv Fight Session. Och nu senast Hanaslöv Fight Session. Ska jag säga det eller? Nej, vad fan. Nu. Och nu senast Hanaslöv Fight Session. Det blir inte heller bra. Nu tar jag det. Kör du. Och nu senast ett... Säg det. Och nu senast ytterligare ett... Och nu senast ytterligare ett... Nu tar jag det på riktigt, du är med. Och nu... Jag gråter. Och nu ytterligare ett snowboard skid-event här i Hanaslöv, faktiskt. Prepping the landing. Och nu senast ytterligare ett skid- och snowboard-event, Hanaslöv Fight Session. Så det vi vill säga med den här lilla kaffepausen är att nu precis innan kröningen av Kronobergs bästa UU-företag så vill jag att ni tar vara på UU-företaget. Hoppas vi har lyckats inspirera er och att ni kör hårt precis som vi gjorde, gör och tänker fortsätta göra. Så, go big or go home. Go big or go home. Go big or go home. Go home. Go big or go big or go home.